Så att, hej på er, och då skulle vi vilja prata igen för några stycken på lektionen här om hur man kan skriva sina egna funktioner i C++. Så, vi tar upp Xcode för att programmera lite grann. Och jag gör ett nytt Xcode-projekt. Command Line Tool, som vi bara ska jobba med grunderna i C++. Jag kallar den här för funktioner. Titta så fint. Anyway, gör så där. All right. Vi tar bort det här som ni. Och så ska vi ha using namespace. Så. Okej, så funktioner då. Så en funktion då som jag tror, eller några av er redan har använt, är ju den här funktionen rand. Så att den funkar ju så här att man har en variabel. Oj, nu blev min dator seg. Rand. Så kör den någon sorts funktioner. Det här är ett anrop på funktionen rand. Och rand returnerar. Vi kommer ihåg att prata om retur alldeles nyss. Man får ett resultat från funktionen rand. Och det hamnar här i variabeln apa. Det här har ni använt lite grann redan. Några av er i alla fall. Där. Jag fick talet 16807 fick jag. Srand är en annan funktion som tar ett argument. Vad siden ska vara för framslumpning. Det här vi pratar om ju lite grann då. Då får jag ett annat tal här nere. Men vad som är grejen då är att de här är funktioner. Så att någon programmerare vid något tillfälle för länge sedan har skrivit kod som gör, bara det bara gör något. Ni behöver inte veta hur den här koden ser ut. Ni behöver inte veta vad det här fröet är exakt och hur liksom värdet sätts eller förändras. Ni behöver bara veta hur ni ska använda funktionen, eller hur? Och det är det som är lite schysst med funktioner, är att man kan skapa som sina egna kommandon. Och sen kan man använda bara kommandon. Om det är någonting man vet med sig att man kommer använda mycket i sitt program. Så för att slippa liksom återanvända kod. En del av er har säkert redan skrivit några program där ni har skrivit samma sak. Eller väldigt liknande kod om och om, och om igen. Efter varandra så här. För att få ett helt program. Men med funktionell programmering, som det kallas när man har mycket funktioner som jobbar, som man kan anropa hit och dit, så är tanken att man ska slippa då ha massa exakt samma kod som man bara kopierar efter varandra så här. Är ni med på vad jag menar? Bra. Så att, hur skapar man sin egen funktion? Och jag tänker så här, man kan lägga funktioner på lite olika ställen, men kanske i början så är det enkelt att bara lägga den ovanför sin main funktion här. Och en funktion har ju då argument och returvärde, som jag pratade om innan jag startade datorn här. Och syntaxen är ju då att man först talar om vad det är för returtyp. Gud, jag kan skriva returtyp. Och det är alltså en datatyp eller klass som ni nämner där. Namn på funktionen. Parenteser. Och här talar ni om vilka argument som ska finnas. Och sen så finns det då
Måsvinga. Och innanför måsvingarna har ni kod. Right? Det här är... Jag gör en kommentar av det här. För det här skriver jag bara för att tala om syntaxen. Alltså hur man ska skriva. Det korrekta sättet att skriva eller skapa en funktion på. Vad är det som ska vara vad? Så att om vi ska skriva en riktig funktion här så kanske vi börjar med något väldigt enkelt. Vi tar en funktion som har en int som returtyp. Det betyder att den kommer att... När kakan är klar så kommer den att... som exemplet här innan. När funktionen är klar så kommer den att returnera en siffra. Det är det som är slutprodukten av funktionen. Det är en siffra. En int. Okej? Okay? Retur. Sen har vi funktionens namn. Vad ska jag döpa min funktion till? Har ni något trevligt namn här? S-et. Sen är det parenteser. Och då kanske jag tar två intar så här. Int A. Och int B. Döper jag dem till. Så. Så här har jag då skapat funktionen S-et. Och vad gör S-et? Ska vi bara göra något enkelt? Vi tar de här två variablerna, de här två argumenten och slår ihop dem. Vi plussar ihop dem bara. Och så returnerar vi vad resultatet blev. Som något väldigt enkelt. Okej, så jag skapar här en variabel C. Och då säger vi C är lika med A plus B. Och sen så kör jag return. Okej. Så att funktionen S-et tar emot variabel, två stycken variabler som argument. Två heltalsvariabler. Sen slår den ihop de båda. Lägger in dem i den här temporära variabeln C och returnerar resultatet. Okej. Så i slutändan kan jag helt enkelt... Så, jag kör funktionen S-et här. Och så kanske jag skickar med värden. Och så kommer den då köra funktionen med de ägg och mjölk och mjöl här som jag har skickat med för att baka min kaka. Right? Fast i det här fallet så har jag bara två siffror. Det är en femma och en trea jag skickar med. Och S-et kör sin kod. Den slår ihop dem. Och returnerar en siffra. Och lägger in den i variabeln apa där. Returnerar apa. Så borde jag få 8. Eller hur? Retur, argument. Vad händer om man inte vill använda några returvärden och inte vill använda några argument? Låt oss säga att vi ska ha en funktion som vi kallar för printa. Och så vill jag att den ska liksom bara... det ska bara skriva ut något. Den ska heta skratta istället kanske. Nej, den ska heta tomteskratt kan den heta. Okej. Okay. Tomteskratt. Och så vill jag bara kunna köra funktionen tomteskratt här efter.
Och så ska den bara skriva ut ho, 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 ho. Jo, då kommer jag inte behöva använda någon information som skickas med. Så då kan jag lämna tomt i argumentfältet. Det betyder att den tar inga argument. Och jag kommer inte behöva returnera någonting, för den ska inte ge något resultat på någonting, den här funktionen heller. Den ska bara skriva ut min cout. Ho, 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 ho. Right? Så då kan jag göra funktionen till datatypen, att den ska ha returtyp void. Vilket på engelska betyder... Vad sa du? Ja, det är avoid. Men, ja, void betyder tomrum, typ. Tomrum. It's in the void. Right? Så att det betyder ingenting. Det är ingen returtyp. Ingenting ska returneras. Hänger ni med då? Så att det här kanske då känns som den enklaste formen av en funktion. Den har inga argument. Den har inget returvärde. Jag bara skriver ut någonting i det här fallet. Och jag anropar funktionen och skriver funktionens namn. Och sen parenteser. Och parenteserna är viktiga. De måste man ändå ha med. Även om man inte har några argument. För de talar om att det är en funktion. Right? Ho, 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 ho. Stanna där nere. Om jag bara här. Jag kanske har en funktion som bara tar emot argument. Men inte returnerar någonting. Vad ska jag skriva då? Låt oss ha den här funktionen printa. Som jag tänkte döpa min ho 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 till där. Fast jag vill att den ska printa ut det som man skriver. Det som man skickar med som argument. Så jag tar en string där. Text kallar jag den. Och så ska den bara skriva ut det. Som skickades med. Vad ska jag skriva här innan då? Vad ska jag ha för returdatatyp här? Någon som vågar sig på att gissa? Ska jag returnera någonting? Void, precis. Jag ska inte returnera någonting. Jag har inte skrivit return här nere. Alltså ska det vara void där uppe. Jag ska bara skriva ut på skärmen. Kör funktionen cout. That's it. Då lämnar jag void där uppe. Min funktion text här. Printa. Kan användas som en egen. Min egna lilla cout-funktion. Jag skriver texten. Hej hela världen här inne. En ny rad kanske här alltså. Och då kommer den att skriva ut det. Med min egen lilla printfunktion här. Men jag menar om jag ändrar. Det som är bra med att ha argument är att det som skickas med är det som hanteras. Så att jag skickar en annan text här nu. Hoppla. Alla vänner. Så är det den skriver ut. Här nere. Eller hur? Den gör det som med den information som skickas med. Så att. Och det här är någonting som är viktigt att veta då. Om argument. Är att texten. Om jag försöker ändra i texten här. Text.
en helt annan text. Så skriver jag ut den. Så kommer det se ut som att jag har ändrat i texten. En helt annan text säger den där. Men om jag nu... jag kanske gjorde så här istället. String. Liten text. Och så skickade jag med den som argument istället. Hej, hela världen har jag det. Precis. Jag har en variabel som jag döper till något. Och så skickar jag med variabeln här. Om jag inte har den där så kommer den ju att skriva ut hej hela världen. För det var det som skickades med, eller hur? Det ligger i variabeln. Hänger ni med? Men. Hej hela världen. Jag klippte ut det. En helt annan text. Om jag ändrar den inne i variabeln. Skriver ut den så ser det rätt ut. Först. Men om jag nu försöker skriva ut liten text här. Vad tror ni kommer att hända då? Vad kommer den skriva ut här? Kommer den att skriva ut hej hela världen eller kommer den skriva ut en helt annan text? Någon som vågar gissa? Ja, i den här C-outen, vad kommer den skriva ut? Kommer den skriva ut hej hela världen eller kommer den skriva ut en helt annan text? Hej hela världen. Men det är visserligen sant. Men varför då? För jag tänkte ju då att om jag skickar med här liten text in och så ändrar den värdet i den och skriver ut den. Borde det inte stå en helt annan text här då? Borde den inte ändrat i en liten text? Ni kanske inte tänkte så. Men så tänkte jag när jag lärde mig det här först. Men så är det alltså inte. Du har helt rätt. Liten text är sin egen variabel. Och när jag skickar med liten text in i funktionen. Som ett argument. Då skapas en ny variabel. Text här uppe. Som får värdet av det som ligger i litet text. Och så skriver den ut den variabeln där. Så att. Så att den ändrar alltså. I den här så ändrar den inte någonting i variabeln liten text. Vilket man kan ha i åtanke när man till exempel har ett spel där man har en spelare som har ett HP-värde. Och sen så skapar man sin lilla funktion så här. Skada. Och så ska HP:et skickas med för att den ska tala om hur mycket. Hur mycket skada den ska göra. På vilken variabel. Och sen så kör den då. HP minus är lika med. Minskar värdet med det som är i skada. Och så tänker man att. Vad bra. Då har jag minskat värdet i den här. Nej. Om jag nu kör skada här. 10 på variabeln HP.
Det går inte. Jag har inte ändrat någonting därför att den här variabeln HP är en egen variabel som endast existerar innanför funktionen skada. Så att HP här, det är den variabeln. Och HP här, det är den variabeln. Och de är två helt olika variabler. Så det där är någonting ni behöver man behöver tänka på när man jobbar med funktioner då. Att det som skickas med, det blir som en kopia av värdet som man jobbar med. Och därför kan man behöva då, i vissa fall, returnera då ett svar. Så att jag kanske här hade velat ändra här att den ska returnera en int. Och tala om vad den nya HP ska bli. HP, return. Efter att vi har dragit av skadan på HP så ska vi returnera den. Och då måste jag här alltså tala om att HP ska bli lika med skada på HP. Hänger ni med så här långt? Har vi några frågor? Jag ska köra den här bara för att visa. Jag har inte gjort någon cout här. Cout. HP. HP är 90. Eftersom vi drog av 10 här. Och sen returnerade resultatet. Och la den i variabeln HP igen. Så, för att summera funktioner. Jag går hit upp igen. Det är returtyp, funktionsnamn och sen parenteser. Och där innanför är det argument. Och man kan ha fler argument, separera dem med kommatecken. Och man kan ha hur många som helst. Och sen så är det målsvingar och innanför målsvingarna har man sin kod. Sen så har man eventuellt return och returvärde. Right? Det som ska returneras. Yes. Så att man kan skicka med variabler. Man kan göra saker in i funktionen. Och sen kan man skicka tillbaka ett resultat efteråt. Och det som är skönheten med funktioner då är att du kan ju anropa samma funktion hur många gånger som helst sen i main. Eller en annan funktion. Och det här är det som då, att skapa funktioner och låta funktioner göra saker, kallas för funktionell programmering. Så att det är en väldigt bra grundpelare. Vi bläddrar ner lite grann. Hit. Och det var väl det jag tänkte säga om funktioner. Är det någon som har några frågor? Nej. Ni får testa det här och laborera med det och så. Och sen så kommer med frågor om ni kommer på någonting. Right? Och så kan man ju också läsa i boken. Och kolla på andra sidor där ute om funktioner och så. Yes. Använd all kunskaps eller all information ni kan få. För att komma på hur man gör saker. Låter det bra? Gott. Tack för den här genomgången.